slowly dying from all the shit that I'm seeing. Mannerisms out the window, no grips on my mental being. Temptation consumes life like the Garden of Eden. Deceiving thoughts of the children and music turns them to demons. Won't believe it. Searching for light inside of the darkness. A rich man becomes homeless, falls asleep on a park bench. Forced into the world around the movers and shakers. At that moment in time, asking Jesus to save us. The abyss continues to grow. Just take a look at the earth while we're all intertwined somehow in the universe. I fight till my hands bleed over the page steady slaving. It's like my beliefs to my heart. What is going on? Smack. Jag får en käftsmäll av första bästa killen som springer ut dörren. Jag har ingen aning vem man är, jag ser inte han ser ut. Alltid ser att han svart luva på sig. Så flyger han kull i rabatten liksom, en meter bakom. Jag liksom flyger han kull av smällen. Så jag bara, åh, händer. Så bara sekunden efter så bara får jag massa sparkar och slag mot ansiktet. Och jag liksom ligger bara så här skakar. Liksom. Jag är full och liksom halvt medvetslös av slaget jag fick. Liksom. Så ligger jag där och blir sparkad i ansiktet av sju killar liksom. Så kommer liksom, folk börjar kolla på mig. Så här. Folk som var på festen så här bara, fan liksom, så jag bara, i helvete. Och så kom en kille fram som heter Carl, så han bara, Felix, vad fan har du gjort? Liksom, du slått ut en tand eller, vad fan? Jag bara, vadå? Så bara, så det var liksom blod i hela ansiktet. Det bara vällde ut blod i munnen, hela tröjan, byxorna, skorna, jackan. Allting var helt nedblodat. Och jag kände ju ingenting, jag fattade ingenting. Så gick in och kollade mig i spegeln, precis innanför i hallen. Så bara, oh shit. Det var liksom en stor, stor glugg mellan mina undre framtänder då. Så. Jag bara, vad fan, och då blev jag så jävla förbannad, så här, riktigt ledsen och arg blev jag. Så jag tänkte, fan, de har slått ut en tand på mig, så här. Det suger. Så vi träffade läkaren då. Hon bara, hej, vad har hänt? Och ja, det här har hänt, så okej. Okay. Ja, det är som din mamma säger, du bryter käken på två ställen, ser jag direkt, så här. Och jag blev ju som helt, va? Och då förklarade de för mig att, om man tänker att det här är din käke som ser ut så här, eller så kan man göra. Sitter så. Så har du antagligen fått en spark här på käksidan här. Så att käken har öppnat sig, både i mitten så, och fått tryckts in här på sidan då. Så din käke har ungefär gjort så här. Och det brottet här är, så det är helt öppet genom köttet och allting. Det är därför du ser att det är en glipa. Det är därför det ser ut som att du tappat en tand. Och här uppe då har du bara, det har gått av liksom, uppe vid strax nedanför örat här. Det var jävligt läskigt att tänka på. Jag har brutit käken mot två ställen, men jag liksom hade inte speciellt ont just då. Och var inte speciellt rädd eller så här. Det var liksom rätt coolt att komma till sjukhuset och min mamma var med mig och Jesper var med mig. Och det var liksom, det var lugnt. Så fick jag en fet spruta i röven och liksom bedövningsmedel. Så tog de två ståltrådar längs mina tänder här. Både de innersta och de näst innersta. Tvinnade runt, tog med en tång och så här, drog åt. Och det var de mest smärtsamma upplevelsen jag har varit med i mitt liv, tror jag. Det mest allvarliga som har påverkat mig fortfarande än idag, eller påverkar mig fortfarande, det är väl att man är mer än vanligt, man är rädd, tror jag. Eller jag är väldigt rädd för att liksom få gå in i en konflikt. Inte bara liksom så här, om man märker att det blir gruffigt eller bråkigt på stan eller med kompis här, så känner jag liksom, ja visst, det vill jag ta avstånd från. Jag bråkar liksom inte, aldrig i livet. Jag skulle aldrig falla mig in och gå in i ett bråk längre. Liksom. Inte för att jag gjorde det innan heller, vet jag inte. Men liksom, till och med nu när jag har tränat kampsport i 3 år liksom, så känner jag fortfarande att det är liksom, liksom, avsky för våld liksom, i allmänhet. Så man kan känna sig bara, fan vad gött, nu ska vi festa här, nu ska vi beställa lite bärs i baren och någon knuffar mig, vem fan är du liksom? Det är mer såhär, förlåt, vi måste kunna ursäkta liksom, och gärna visa att gå före här liksom, och absolut inga liksom, tafsa där liksom, och vara väldigt så här, försiktig, vet du, och väldigt noggrann och visa att man är ödmjuk liksom. Alltså, jag tror att jag är mindre säker, men det är bara det att man blir väldigt medtagen, man vet vad som kan hända liksom, och det påverkar jävligt mycket. Man vet om liksom att det är fan inte kul att ligga på sjukhuset med bruten käke liksom. Det är inte kul. Nu idag så har jag ingen hem, jag är inte liksom hämndlysten. Jag känner absolut inte att jag har något begär över att jag vill att de här killarna ska komma till skada eller så här. Men en sak som jag däremot skulle vilja göra, det är liksom möjligtvis ha ett sånt här samtal
kunna berätta för dem liksom så här, liksom, I want you to hear my story, liksom. Lyssna på vad jag säger.